Det blir någonting trevligt. Ja. Vad roligt. Och titta, skidorna som sticker fram. Hej älskling, du sätter på skolan där och tar på dig dina skor. Jag kan filma i 10 minuter till. Jaha, nu är det bara en som är på. Varför går du inte sätter den? Vart är den? Ja, den går, men det gäller att vara där en typ 5 minuter innan och så. Men var försiktiga bara när ni går upp för trappan här. Ja, det går kvart det. Ja, just det. Vi klarar det på 10 minuter.